pratar jag. Ja, vad betyder danspassion för dig? Danspassion betyder för mycket för mig. Dels för att ni startade danspassion.se. Dels för att det finns ingen annan dansbandssida eller dansbandsmedia som har gjort en sån här intervju med mig. Och jag är väldigt tacksam för det. Dessutom så tycker jag det är trevligt att kunna ha ett samarbete där vi hjälper varandra att sprida våra budskap, få fler folk ut och dansa. Och ja, att vi hjälps åt helt enkelt. Och jag är alltid ärlig när jag pratar. Och ja, det är fantastiskt trevligt. Så det här samarbetet kommer vara länge. Kul. Så vi kör på. Ja. Dansbandsidan.com och danspassion.se. Det låter bra det. Låt.